Ja, vi tar och börjar från början och eh, det första vi ska kika på är att eh, instansiera ett eh, spelobjekt. Jag har förberett här med en eh, liten scen. Jag har golv och jag har en skybox runt omkring. Det jag vill kunna göra är att skjuta kulor så <hör> det första vi tar och gör är att <hör> Sorry. Det första vi tar och gör är att skapa oss en kula. Jag gör kulan i form av en tredje objekt och en kapsel. Så där ser min skott ut. Det är min bullet. Vi döper om den till Bullet och placerar vår bullet i nollpositionen. Jag har förberett med lite material. Vi kan väl ta och lägga det här röda materialet på min bullet. Här har, har vi bulleten. Vi tar och lägger det röda materialet på bulleten. Och jag tycker bulleten är lite stor så vi tar och minskar ner den i storlek. Låt oss säga 0,05 exempelvis så att det blir en ganska liten bullet. Så där är våran bullet kraftigt inzoomad. Så nu är det här en bullet, en kapsel, men den här Skottet kommer ju gå i den blåa riktningen. Den blå pilen är ju det som indikerar vad som är framåt. Så jag tycker nog att vi tar och roterar på den här en aning så att vi får skottet att det helt enkelt går framåt. Så ungefär så där. Vi tittar på siffrorna och ser att det är omkring 90 grader som vi behöver rotera den här. Så. Nu går skottet framåt i pilens blåa riktning. Vi kan kika på den från andra håll också och se mycket riktigt att nu är skottet åt rätt håll. Skottet vill jag ju kunna skjuta iväg. så... På min bullet så vill jag ha en rigid body. Rigid bodyn är ju den som ger mig möjligheten att eh, lägga på fysikaliska saker. Så jag tar och lägger på en rigid body på mitt skott här också. Nu får vi då tänka efter lite grann. Eh, gravity, ja eller nej? Om vi vill göra ett spel där vi har en så att säga verklig kulbana, det vill säga att jag skjuter ett skott och kulan dalar ner allt eftersom så ska jag ju ha gravity på skottet så att det påverkas liksom av gravitationen. Men i det här fallet så tänkte jag mig att eh, skottet inte ska påverkas av gravitationen, det vill säga att den ska gå rakt fram. Den ska bli eh, skottrak! Så jag vill inte ha någon gravitation på det här skottet. Det ska åka helt enkelt rakt fram. Så nu tycker jag nog att vi har gjort det mesta som behövs för vårt skott. Så jag tar och drar skottet ner till min Prefabs. Så lägger jag skottet som en Prefab. Nu behöver jag ju kunna säga till skottet att kunna flyga iväg också. Så, på min bullet så vill jag ha ett skript som heter shot away kan vi kalla det. Shot away. Shot away-skriptet är det skript som ska ge möjligheten för mig att kunna skjuta iväg skottet. Än så länge så är det här bara ett skott så att säga. Så jag tar mitt ShotAway-skript, flyttar in i skriptkatalogen och öppnar skriptet. Så där, nu är skriptet öppet och vi kan ta bort lite saker som jag inte behöver här. Mitt Script shot away är det som ska då vara ansvarig för att se till att skjuta iväg skottet. Det är den som ska vara ansvarig för att helt enkelt när skottet kommer till världen så att säga så ska det här skottet flyga iväg rakt framåt. Hur snabbt ska det här funka? Ja, vi skulle kunna ta och definiera upp en publik variabel som vi kallar för till exempel shot speed. Public float shot speed och den här shot speed är den som ska vara ansvarig för att bestämma hastigheten för hur snabbt skottet ska gå iväg. I startfunktionen så behöver jag säga att riktningen på den här skottet som vi skjuter iväg ska vara någonting specifikt när objektet skott börjar leva så vill jag att skottet ska sticka iväg rakt fram. Det är det som skriptet ska lösa åt mig. Så vi tar väl och fixar i ordning det där. För att hämta, för att hämta in så att säga själva Ridded bodyn som vi har på vårat skott så behöver jag säga Get Component Ridded så vad, vi vill, vad vill vi då göra med ReadyBuddy när skottet kommer till världen? Jo, vi vill ju ändra dess velocity. Och vilken fart vill vi då ge den här? Ja, vilken fart och vilken riktning? Ja, riktningen kan vi börja med. Det är ju transform.forward, det vill säga framåt i den blå pilens riktning. Och hur snabbt ska då skottet gå? Ja, Vi kan väl multiplicera det här med shotspeed. Så vad är det mer som vi behöver? Ja, inte speciellt mycket faktiskt. Vi skulle kunna göra förresten shotspeed till en privat variabel och bestämma i spelet. Eh, nu vet jag inte hur mycket som behövs. Låt oss säga att vi skriver en etta och testar helt enkelt så. Shotspeeden får bli ett och så hoppar vi in i Unity. Och testa det hela. Vi tar och tar bort våran bullet. Nu ska vi se. Har vi våran bullet? Yes. Har vi våran eh, prefab? Ja. Och på prefabben ligger skriptet ja. Om ja, vi nu tar och startar igång spelet. Vart tog våran kula vägen? Vi tar och startar igång spelet och eh, tittar på våran kula. Där har vi kulan. Vi lyfter upp kulan en aning och kör igång spelet och se vad som händer när vi startar det hela. Ta förresten PlayFocus på den där för att se skottet gå iväg. Sådär, skottet går iväg. Tämligen långsamt om du frågar mig. Vi får nog dra upp hastigheten en aning på det där skriptet så ett verkar lite litet. Om vi tar fem exempelvis. Spara skriptet, hoppa tillbaka till Unity och eh, ser hur hastigheten 5 funkar. Eh, shot away already... Mm, shot speed, vi behöver... Jaha, jag kopierade där. Det hade jag inte behövt att göra så. Så där nu kan vi hoppa tillbaka till Unity och eh, testa det hela. krockar med marken. Men låt oss säga att hastigheten 5 blir ganska bra för det där. Nu vill vi se till att våran player ska kunna skjuta iväg en bullet. Det vi tar och gör är att på våran player lägger vi till ett skript som vi kallar för PlayerController. Så ett nytt skript på playern som vi kallar för Player Controller i vanlig ordning. Tar och flyttar in skriptet i skriftsmappen. Så att vi kan ta och editera det där skriptet. Ta bort saker som kanske behövs men vi tar bort det än så länge i alla fall. okej, Vad vill vi då att vår Player Controller ska kunna göra? Ja, vi vill ju skjuta iväg skott helt enkelt. Så det jag tänker mig är att när vi trycker på FIRE-knappen på, fire på musen, då vill vi skjuta iväg ett skott. Så vi kan väl börja där i alla fall. Så det vi vill göra är att i update-funktionen vill vi helt enkelt se till att skjuta iväg skottet om vi har tryckt på knappen. Vi gör funktionen update och kollar om man har då tryckt på FIRE-knappen. Den kan vi få reda på genom att fråga input-systemet om att hämta in en knapp. Och knapptryckningen kan vi då kalla för FIRE 1. Eller vi kalla och vi kalla. Det finns en del saker som är definierade på förhand så att säga i Unity. Bland annat så är ordet FIRE 1 kopplat till den vanliga vänstra knappen på musen. Så FIRE 1 blir helt enkelt att man har tryckt på musen och vill någonting ska hända. Så när man trycker på FIRE-knappen då vill vi helt enkelt att någonting ska skjutas iväg. Vi kan väl återvända till Unity och fundera på var vill jag att det här skottet ska komma iväg någonstans? Jag vill ha någon punkt i världen där skottet ska liksom dyka upp. Vi tar och fixar det där genom att skapa oss en ny Empty. Och den här Empty, vi tar och börjar med att resetta positionen. Och vi kan väl döpa om den här Emptyn till exempelvis eh, Bullet Spawn. Bullet Spawn är den platsen i världen där skottet kommer ifrån. Jag har min player. Playen befinner sig där. Huvudnivå på playen är, ja, omkring här uppe. Vi kan då bestämma var i världen vi vill att skottet ska komma ifrån. Vi höjer upp den här Bullet spånplatsen platsen lite grann. Vi kan titta på våran player och se att eh, här är vår player. Vi kan zooma in lite grann. Där har vi vår player och där har vi våran bulletspån. Lite längre fram vill vi att det ska dyka upp. Vi kan då hålla på och matcha in här. Var vill vi att skottet ska komma? Om vi tittar uppifrån så ser vi att vi har våran player här. Och våran bulletspån där. Kan väl flytta bulletspånen lite grann till sidan här. Nu har vi gjort en punkt i världen där vi vill att vårat skott ska liksom komma ifrån. Den här punkten i världen ska ju naturligtvis följa efter var spelaren befinner sig, så för att lösa det där för att göra den här punkten där skottet ska dyka upp till en del av spelaren så gör vi helt enkelt så att vi drar och släpper den på playen. Som ett barn till playen så har vi nu våran spånpunkt. Här har vi en gammal spånpunkt också. Vi tar bort den gamla spånpunkten. Här har vi då en spåningspunkt som då är någonting relaterat till var någonstans i världen som vår player är. Jag kan flytta spånpunkten lite fram där tycker jag nog. Ännu mera fram kanske så att den befinner sig utanför rigid bodyn för vår player. Någonstans där kan vi ha våran bullet spån så nu vet vi varifrån som våran bullet spån ska liksom dyka upp. Vi tar och hoppar tillbaka till vårt skript och i skriptet så vill vi nu se till att den här spelobjektet som vi kallar för ett skott kommer att flyga iväg och det ska då flyga iväg där vi för tillfället befinner oss. Vi behöver ta reda på var i världen ska den här punkten vara för skottets ivägskickande och vi behöver ta reda på själva bulleten som vi ska skicka iväg. Jag gör mig en publik game och det här publika game kallar vi för våran Bullet. Så nu har vi skottet och sen så behöver vi veta var i världen skottet ska skickas ifrån. Så vi gör en ny Transform och den här transformen kallar vi för Bullet Spawn. Så nu har vi två stycken eh, nya publika variabler. Vi kommer att använda oss av Unity för att knyta ihop de här först. Eh, Okej, Nu ska vi då se till att skjuta iväg det här skottet. Vi vet att vi har tryckt på knappen här, så det vi vill göra är att skicka iväg skottet. Att eh, skicka iväg ett skott eller att eh, instansiera ett skott på en viss position gör vi med hjälp av en liten funktion som heter just Instantiate. Så när man har tryckt på knappen så skriver vi funktionen Instantiate. Vad är det för någonting som ska instanseras? Vi skulle kunna ta och titta på dokumentationssidan för just Instantiate och se här hur instantiate fungerar och alla saker som vi kan göra med just instantiate. Jag vet mycket väl om att instantiate vill veta tre saker. Den vill veta, först och främst, vad är det som ska instansieras? Det är våran bullet. Den vill veta var i världen ska den instansierat? Den platsen kallar vi för bullets och slutligen så vill den veta vilken rotation ska den här prylen som vi vill instansiera ha. Och den saken kallar vi för transform.position och transform.rotation kallar vi den där för. På det sättet så instansierar vi helt enkelt ett objekt på en viss position. Vi hoppar tillbaka till Unity. Tittar på vår player. Våran player har datamedlemmar. Eh, skottet som vi vill skicka iväg, våran bullet, den har ju ett skript som heter shot away. Men vi har ju vår, på vår player så har vi dessutom de här två nya variablerna som vi skapade oss. Det vill säga de som ligger i skriptet PlayerController. Controller. Jag ser nu att jag fick ett error, det var därför de inte dök upp. Så vi hoppar tillbaka till vårt skript och ser att jag har missat en slutparentes på den där. Så nu stämmer allting här så nu kan vi hoppa tillbaka till Unity. Och titta efter i vår player. Här har vi fått två nya saker. Vi har dels fått upp en bullet, en helt enkelt game så vi kan dra våran bullet till den positionen. Och vi har fått upp en bullet spån, det vill säga en transform där vi vill att det här ska existera. Vi kan väl ta vår bullet. Vi har en Prefab som heter Bullet. Den drar vi ner till Bullet. Och vi har en spånpunkt där det ska dyka upp. Så vi drar spånpunkten till det här spelet. Så vi sparar vår scen och prövar det hela. Jag tar och prövar det Maximized så blir det lättare att se vad vi håller på med. Så! Okej, jag har min player. Jag kan nu trycka på Fire Ett-knappen och se skott gå iväg. Men det går väldigt många skott iväg. Eh, skotterna går jättekonstigt och de liksom krockar med varandra. Eh, det där behöver vi nog fixa till. Annars så verkar det faktiskt funka. Om vi tittar på alla skotten jag har skjutit iväg, så existerar skotten för evigt. Vi behöver sätta någon slags sluttid på hur länge skotten ska leva och den här FIRE-raten som vi har är lite övermäktig också. Så ett par saker till vill jag fixa på de där. De sakerna tar vi och fixar i vår Player Controller. Så i vår Player Controller så vill vi först se till att de här skotten liksom försvinner efter ett tag. Eller för att vi tar och sätter det i shot away. När den här funktionen körs, startfunktionen för varje skott som vi skickar iväg så vill vi också se till att vårt skott helt sonika försvinner efter en stund. På den här raden så ser vi till att ge skottet en fart och en riktning. Det vi också vill göra är att se till att ta bort det här efter ett tag. Så hur gör vi då det? Vi kan säga Destroy. Destroy är den funktion som vi använder oss av för att helt enkelt ta bort saker och ting. Vad är det vi vill ta bort? Jo, det är vårat Game -objekt. Och efter hur lång tid ska vi ta bort det? Vi kan deklarera någon slags livstid som det här skottet ska ha. Vi kan väl ta och skapa den här lilla variabeln. Float Lifetime är lika med, ja, hur lång tid ska det här existera? Låt oss säga två sekunder exempelvis. Vi sparar och testar hur det där funkar. Återigen in i vårt spel. Jag trycker iväg några skott. Och efter två sekunder ser vi att skotten helt enkelt försvinner. Så varje gång vi har skjutit så tar det ett par sekunder och sen försvinner skottet strålande. Det var ju en liten detalj till som vi ville se till att den skulle funka. Jag som spelare ska ju inte kunna skjuta iväg precis hur många skott som helst. Det låter lite onaturligt om jag kan ha en eldhastighet som är fullständigt galen. Så det jag vill göra är att jag ska skjuta iväg ett skott och sen ska jag vänta en liten stund. Och när väntetiden har gått ner, när väntetiden är slut då ska jag kunna skjuta ett nytt skott. Så jag behöver deklarera någon variabel som är typ eldhastighet. Och sen så behöver jag deklarera någon annan variabel som liksom räknar ner tiden åt mig. Så det tar vi och fixar till. Hoppar in i kodeditorn igen och tar och helt enkelt fixar det där. Jag har mig en bullet. Jag har en bullet spån. Jag behöver ett par variabler till. Till exempel kan vi ha en eh, variabel som vi kallar för FIRE RATE. Den ska bestämma hur mycket jag ska kunna skjuta. Och eh, FIRE raten ja, vi kan väl dra till med någonting. 0,3 till exempel. 0,3 det borde bli 3 skott i sekunden. Det låter lite rimligare. Och sen så behöver jag någon variabel som har med väntetid att göra. Next shot kan vi väl kalla den där. Det är ju ändå en väntetid på när jag ska kunna definiera nästa skott. Okej, i min update funktion så kollar jag om man har tryckt på knappen. Då skjuter, vi iväg, då skjuter vi iväg en kula. Jag vill lägga på en grej till här att det inte ska räcka med att man trycker på skjuta knappen. Väntetiden måste dessutom ha gått ner. Vi kan säga exempelvis att om jag trycker på knappen och time.time .time är större än Next shot. Okej, okay. så vi för in tiden på något sätt här att jag ska ha tryckt på knappen och tiden ska dessutom har hunnit och räkna ner så att säga så ska vi kunna skjuta iväg ett skott och den här Next shoten ja den får vi nog ta och öka den där variabeln så vi ökar den med tiden som vi håller på att spela så någonting sånt där så sparar vi och det vi har gjort då är att vi har deklarerat upp någon slags fire rate som är hur många skott i sekunden eller så där ska vi kunna ha helt enkelt. Det där blir en tid som helt enkelt nollställer det hela och sen så har vi då en väntetid på när vi kan fyra iväg nästa skott. Okej okay, okay. För att skjuta iväg ett skott för att instansiera ett nytt skott så behöver man dels ha tryckt på fire knappen och dels, det är det och tecknarna betyder, så dels fire-knappen och dels så ska den här tiden som är då en väntetid på att vi ska få lov att skjuta igen vara sann. Väntetiden behöver vi då ändra för varje frame som går så därför tar vi och helt sonika säger att time.time eh, .time plus fire rate så vi får en time.time, eh, .time, en variabel som innehåller en tid och tiden börjar räkna när vi startar vårat spel och eh, i det här fallet så ligger ju funktionen på startfunktionen så det här blir helt enkelt tiden när skottet liksom skjuts iväg. Så vi tar och prövar och testar om vi nu har fått en liten bättre rate på våra skott. Så play maximized och play knappen på det där så ska vi se hur det funkar. Jag håller inne knappen hela tiden och nu ser vi att eh, skotterna kommer iväg. Nu släppte jag knappen. Om jag trycker på knappen och trycker som en galning på knappen så ser vi att skottena går inte fortare helt enkelt än tre skott i sekunden. Så nu har vi fått den här tiden att stämma ganska väl. Hur väl stämmer platsen där skottena startar? Ja, ganska bra. Men vi kan nog tweaka det där lite, lite grann. Jag tycker att skotterna borde spånas lite längre upp och lite mer åt mitten kanske. Vi prövar det där. Som vanligt. Ja, Något sånt där kanske. Så om vi står still och skjuter iväg ett skott så ser vi då var någonstans skottet liksom börjar att existera. Någonstans där blir fint. Så nu har vi gjort att vår lilla pryl funkar lite bättre. och... Det jag tar och tittar på är min eh, prefab. Prefaben innehåller min rigid Body, den innehåller skottet och allting är frid och fred. Så nu skulle vi kunna ta och eh, fortsätta lite grann på vårat spel. Men eh, det vi har gjort än så länge är i alla fall att vi har lyckats att eh, instansiera spelobjekt på en viss position med en viss rotation. Jag känner mig lite smånöjd med det här. Tack!